Efter veckor av låga poäng från juryn för Willy Björkman hände något i förra veckans Let's Dance-program. Plötsligt regnade det poäng över honom. De höga poängen ska ha varit en kupp från juryns sida för att Willy inte skulle få så många stödröster från tittarna. Juryns ordförande Tony Irving hävdar att kuppen är påhittad. Men nu har tittare som satsade pengar på att Willy skulle få låga poäng reagerat. Och polisanmält Let's Dance. Nej, men nu får de ta lugna ner sig, tycker jag. Det där får man väl ta lite med en klackspark. Det är svårt att veta vad som är rätt och vad som är sant och vad som är fel. Mm. Och vi bryr oss inte, kan jag väl ändå säga. Alltså, inte för en sån grej. Vi kan ju inte göra så mycket åt det heller. Nej, nej. Riktigt. Det är juryn som tappar förtroende, så är det ju. Men det är ju tack vare de håller på lite som de gör också. Det är väl lite självförvållat, är det inte det? Håller på, hur då menar du? Nej, men alltså Tony har ju varit på mig i alla fall sen, jag tror det var sjätte programmet, att jag har bort med Willy, bort med Willy. Och det, jag tror att man, det känns inte som det är på riktigt då. Det blir lite konstigt. Tror ni att de försökte få bort det genom att ge er högre poäng? Nej, det tror jag inte. Jag tyckte att de tyckte att det var bra. Faktiskt att vi dansade bra, ja, det tror jag. Alltså, ja, det för oavsett ju... så fick vi ändå lägst poäng av alla. Så det var inte så direkt att vi helt plötsligt fick högst poäng av alla. Vi var ju fortfarande sämst. Ja. Så att, det tror jag inte. Ni litar på jurypoängen? Ja, jo, men vi har ingenting att invända där. Det borde ju, alltså, det måste man ju göra. Alltså. Mm. Och som alltid, som jag brukar säga, det är ändå någon form av lek. Det är inte en riktig danstävling. Det är ett tv-program och en danstävling, kan man väl säga. Så att, och, ja, det vore ju löjligt om de inte var ärliga. Liksom. Mm. Det skulle ju vara skandal till och med.